Serieledande Modo på besök i Västerås. De är ju vidare också Hockeyallsvenskans formstarkaste lag och har seriens kanske allra bästa kedja. Känner då mycket varmt välkomna till ABB Arena Nord i Västerås där hemmalaget. Som öppnar upp för Olsson. Första ingripandet från Blomqvist. Spelet vänder. För Ingman. Nu behöver skotten börja komma. Här kommer ett och det kommer en retur. Och här kommer 1-0 för Modo. Serien drog igång. Ja, den. Fricklund hittar fram för Bergman, en bra jobb där av Ingman. Gudlevskis bjuder på 1-1. Och det är Trevor Cheek som tackar för bjudningen och det är utjämnat i ABB Arena Nord. Oerhört påpassligt där av Manberg som rast fick fram pucken och Bernhard skjuter i mål! Han avslutar av högsta. Sheik kan byta med Aronsson i alla fall. Riley Woods skjuter 3-1! Hans femte mål i numerärt överläge den här säsongen. Totalt 13 powerplaypoäng. Bäst i serien. Blomqvist klarade av det där avslutet. Bernhard. Näsén. Framför mål finns Olsson och Jakobsson slår till! Och han tackar för förtroendet och dammar upp pucken i nättaket. Kvällens tredje powerplaymål från Modo. Men de pumpar på och gör livet surt för Västerås. Bernhard! Ja, det är ju ett inte särskilt populärt i Modoläge samtidigt som Olsson vispar upp 6-1 i nättaket. Då Västerås går bort sig här. Det är ju ett mycket utspritt lag. Och Lundsjö slår hål i luften och det får avsluta kvällen i ABB Arena Nord, där Modo vinner med tennissiffror.